Svarta rummet nere i källaren och sen är danssalongen. Det är tre i stora huset. Ja, precis. Och sen har vi en i teatern. Ja, precis. Ja. Den i teaterbyggnaden, ja. Den kanske, de här tre, till aha, de plockar vi. De plockar vi, ja. Ja, men då så. Ja. Den som står i teatern, den som har stått längst, ja, precis, ja. Den kanske vi också kan plocka, men jag får besked om det i morgon, så låter jag... Det bara mejl. Ja, så låter jag dig veta något sen. Men på stora huset, det är där de är uppe hela sommaren. Ja, då får jag ringa och hålla på dem. Thank you.